Ja, här sitter jag i tiden här. Här har vi en mycket trevlig kväll. Vi kommer att prata med om Anders Karlsson, knäpp kallad. Han var bygdefotograf, egentligen från min hembygd, Grebbestad, Tanum. Och nu kommer vi visa en bild här ihop med Västergötlands museum. Det är Lena. Vad säger du om knäpp här? Vad säger du om knäpp? Ja, vi känner, du kan ju mycket om honom. Alltså han är ju fantastisk, framförallt bilderna. Ja, han har mycket, hur mycket bilder har ni på museet? Vi har 14 500. Ja, vad sa du, 14? 14 500. Ja, herregud. Ja, så det är roligt att göra den här kvällen faktiskt. Här är ju Tidabornas kväll egentligen, för att jag vet, hur är alla från Tidan här? Nej, men nästan. Va? Nästan. Jaså? Men ni kände till knäpp på den tiden? Jamen. Ja, ja. Var, var det, är det någon som är, men är det någon från Tidan här? Ja, det är några stycken i alla fall. Ja, men det är roligt. Nej, vi har ju gjort många kafékvällar här, men den här kafékvällen är nog mest för Tidaborna faktiskt. Det är roligt. Knäpp betyder ju väldigt mycket för orten egentligen som fotograf. Han, och det är han som berättar vad som hände. Och vi tänkte göra nu alla väggarna här så kommer bli Knäpps fotografier så småningom. När vi vet vad vi ska göra här, om vi ska göra större eller ej. Det har vi inte bestämt än. Men vi håller på. Så då blir det ett permanent museum här. Vad säger du? Ja. Och den lilla Petra. Ja, ja, ja. Vi kör ihop så. Det är Petras pappa, du vet, som lägger sig i lite. Det är Petras son som servar här. Så det är ett familjeföretag. Han sitter där. Ja, Petra är nämligen på semester nu. Och har lämnat över allt till familjen. Men det är kul. Men som sagt var, det är så mycket bilder så det går ju knappt att ta till sig. Men som sagt var, det går att gå in digitalt på Västergötland. Så kan ni se alla de här bilderna. Så länk i beskrivningen då. Vi kommer lägga ut en del här också faktiskt. Kan du ta bilder här på skärmen sen? Ja, du kanske kan skicka dem till mig. Så ja, kan du kan skicka till honom också. Det vore jätteroligt. Det är ju bättre. Ja. Vi har i alla fall ungefär 800 000 som går in på vår sajt om året. Så det är ganska många. Det når ut till. Men det är kul med Österbergs, för det har verkligen blommat ut nu faktiskt. Folk har fattat den här grejen att vi vill göra något för tiden. Hej! Hej! Tjena, tjena! Hej! Hej! Var är ni ifrån? Hemifrån. Ja, det såg jag på dig att du var hemifrån. Men var är det? Skövde. Skövde, vad trevligt. Ja. Ja. Känner ni till knäpp också på den tiden? Ja, ja. Det gjorde ni. Har ni till och med stått modell? Nej, men jag har varit där med varor. Alltså varor. Det finns ju knäpp. Ingen nakomodell? Nej. Nej, nej. Ja, det var bara Sören som höll på så. Nej, han fotade vad som hände i tiden faktiskt. Han har ju hela historien i sitt bildarkiv. Och det är fantastiskt. Men Lars Johansson här till exempel, han är ju en
kan man säga urtida bo? Ja. Nej. Jo, lite. Ja, 56 kom jag hit. 56 för dem? Jaha. Men det var hela familjen då? Ja. Ja, men hur många var ni då? För du har ju en massa bröder också. Ja, men de gjorde det sen. Ja, de blev tidabord sen. Ja, det är bra. Ja, Lars har varit en aktiv kille för tiden, måste jag säga. Du gjorde väl massa utställningar också? Ja, mycket om industrin. Vad sa du? Om industrin. Ja. Jag gjorde dels i samband med kommunens 2000 år, när man firade då. Ja. Gjorde vi en utställning med industrin, där vi tog fram uppgifter, bilder från produktionen från råvara till färdig filt. Det var vad du pratade om nu i Ylle-koncernen. Ja. När kom den hit? Den utställningen finns hos Aron Kanel nu. När kom den hit? Vilket år? Ja, men kommer ihåg. Ja, det var i samband med kommunens jubileum då. Ja. Vilket år? Det var i början på 1900. Ja. Ja, min morfar kom ju hit och byggde kraftverk. Det var så han kom till tiden. Kände du till Hellbergs? De var ganska många barn och han dog tidigt. Ja. Det var bara 40 år när han dog. Ja, det ser man. Det är historia här verkligen.